Om vi har behövt använda oss av sufflösen en gång? Nej, jo, ja. Fast han kom aldrig till skott. Det finns en scen i föreställningen där Lars-Erik har en replik, eller två repliker som är väldigt lika varandra. Problemet är bara att de ligger också 2,5 sida ifrån varandra. Men den här gången händer det. Han hoppar 2,5 sida. Späckat med information. Helt vitalt för resten av föreställningen. Och då sätter någonting igång. Och i det ögonblicket som man står och fryser lite grann inombords, då börjar man frenetiskt tänka, hur ska man lösa det här? Samtidigt som man kör replikerna och gör allting som vanligt. Jag tittar på honom för att se, är du medveten om att du har hoppat? Och han visar lite tecken att jo, han vet om att han har hoppat. Och vi ägnar resten av scenen genom att gå igenom scenerierna precis som vanligt. Men vi bara skrammar in informationen. Lite här, lite där, stoppar in, drar bort för att få med allt. Och vi försöker frenetiskt få in allting. Så när jag måste lämna scenen, jag måste gå, när det är som min sorti, då har vi hunnit precis att få med allting som vi behöver få med. Alla repliker, helt fel ställen, helt över allt i scenen. Men vi fick med dem. Så var det varför ska man se den här föreställningen? Därför att den är väldigt underhållande. Och det är en historia som är fylld av värme, humor och en del tårar. Förstås. Jag tror att väldigt många kan känna igen sig. Nej, men det är ett ämne som man inte pratar om så mycket. Döden. Och det kan kännas lite obekvämt sådär. Men i den här föreställningen, som Lars-Erik brukar säga, så försöker vi att göra döden lite mera levande.